Och här har vi pole position Joakim Andersson. Följt av nummer 2 Leif Johansson. 3 Tony Wilson. 4 Joakim Strömberg. 5 Mikael Bergqvist. 6 André Gruber. 7 Erik Mannefelt Westlin. 8 Johan Mattisson. 9 Roger Marscher. 10 Niklas Engdahl. 11 Jerry Nordbäck. 12 Premtim Alili. 13 Martin Knutila. 14 Omid Farand. 15 Mikael Kaldell. 16 Anders Ankan Olsson. 17 Björn Enghag. 18 Martin Haglöf. 19 Max Eriksson. 20 Patrik Svedblom. 21 Marcus Väsenen. 22 Sonny Bergqvist. 23 Hans Karlsson. 24 Roger Berglund. 25 Petri Nylund. 26 Mats Claesson. 27 Johan Holmstedt. 28 Andreas Kumpemäki. 29 Tobias Torell. 30 Ernu Klivert. Och Ernu fick ju lite problem där på kvalet. Han fick ju köra ut. Just det. Han åkte ut vid F2, va, rakt fram. Ja, eller var det inte där nere? Någonstans var det han körde. Jo, det var där nere vid Dunlop, ja. Precis. Han körde ut där, så han fick väl något problem med hojen. Men vi vet inte riktigt vad det är. Saknar vi inte Rickard Bjuvhage på startgriden? Jo, men körde han kvalet? Jag vet inte. Honom saknar vi. För han har väl ingen kvaltid? Nej, det ser så ut. Han körde nog bara gårdagens race, verkar det som. Så kan det vara. Går ju att göra så. Det var några som gjorde det förra året, vet jag, när jag körde. Nu linar de upp här för att avsluta Mantorp-veckan. Och den lilla publik vi har här på Mantorp är förare och teammedlemmar som står uppe på taket och tittar på den här starten som alldeles strax ska gå iväg. Men som sagt, vi har Joakim Andersson, Leif Johansson och Tony Wilson på första raden. Vi ser att Jocke Strömberg hade lite svårt. Då är det grönt. De är redo. Lampan är tänd och de drar iväg och det är Joakim Andersson får en bra start. Men det är nog Tony Wilson som är snabbast i starten. Men här har vi en start. Vi har en start på krasch på starten. Mellan 2 stycken förare. Det är väldigt stor risk att det här racet kan avbrytas. Vi får se om de lyckas få bort de här motorcyklarna från startgrydden eller inte. Annars har vi Joakim Andersson först ner i Mjölby. 5 av Leif Johansson och Tony Wilson. Det ser ut som att de får både förare och motorcyklar av banan där vid startincidenten. Vi kan säkert få se en repris på vad som hände sen. Men det är Joakim Andersson som leder. Och det ser ut att ha varit just en incident mellan Omid Farand och André Gruber, tror jag. 54, kan det vara så? Vi har i alla fall Joakim Andersson först över, följt av Leif Johansson och Tony Wilson. Det ser ut som att det är Omid Farand och Mikael Kaldell som har haft problem i starten. Det är det. Får se om vi kan få en repris på det där sen.
Ja, Mikael Kaldell hade ju otur även igår som kraschade i kvalet och var väl inte med på Nej, han var väl inte racet. Med på det, men han startade väl inte racet där. Men det ser ut att ha gått någorlunda bra för de två förarna. De kunde gå av banan för egen maskin åtminstone. Det är ju risken om det kan ha varit. Nu är det en gul flagg nere i Mjölby också. Så nu har vi någon som har åkt av nere i Mjölby. Men det är fortfarande Joakim Andersson och Leif Johansson som vi ser i bild här. Vi har inte fått in vem det är än. Som nummer 51 är det. Det är väl Jerry Norbäck som har varit omkull nere i Mjölby. Det såg ju ut som att han slapp omkull åtminstone och att hojen satt fast. Nu ser vi reprisen här på starten. Kommer vi se startincidenten där mellan Omid Farand och Mikael Kaldell? Och där ser vi Omid som tappar kontrollen över motorcykeln och slungas in i Kaldell. Ja, minst sagt tråkigt när sånt händer då. Det är så himla svårt också när det är så många på startgriden och alla vill fram. Precis, det är ett nervöst moment. Det här är ju en instegsklass, så många kanske tävlar för första gången och är inte vana vid att göra såna här startförfaranden. Och då är det mycket nerver. Man vill fram först. Nu ser vi här på startmål. Joakim Andersson passerar. Tätt följt av Leif Johansson. Och sen därefter Tony Wilson bakom. Men det är tätast då mellan Joakim Andersson och Leif Johansson. Ja, de vill nog inte släppa Joakim Andersson idag. Nej, han är nog väldigt sugen på att vinna här, Leif Johansson. Och där i bild ser vi nog Jerry Norbäck som var omkull nere i Mjölbykurvan. Ja, han såg ut att vara vid gott mot, så det är bra. Joakim Andersson fortsätter leda där ner mot Mjölby. Nummer 696. Och där har vi en lite större klunga. Det är alltså 9 varv kvar i det här racet. Mycket kan hända här. Så är det, och Leif Johansson verkar sugen på att jaga ifatt Joakim Andersson. Leif har kört mycket här. Det har även Joppe gjort. Precis. Kör mycket både bandagar och sen brukar även Endurans gå här då. Mm. Där brukar Dino Risin vara framgångsrika. Här kommer då en klunga på André Gruber, Mikael Bergqvist, Premtim Alili, Erik Mannefelt Westlin och Johan Mattisson, Roger Marscher. De är en klunga på väldigt, väldigt många där. Ja, även Joakim Strömberg, Niklas Engdahl, Martin Knutila verkar vara med i den klungan, och därefter är det en liten lucka ner till Anders Ankan Olsson. Ja, de har några tiondelar mellan varandra. Så att när tillfället är så kommer nog de att försöka ta sig om. Joppe har en liten lucka till Leif bakom sig där, men den är inte stor. Nej, det gäller att kunna hålla i körningen hela race-stinten. Det räcker inte med att vara snabb ett varv, utan man måste vara snabb alla varv. Så är det helt klart. Tony Wilson jagar Leif där bakom. Ja, han vill inte heller släppa. Och så ser vi Joakim Joppe Andersson passera startmål följt av Leif Johansson och Tony Wilson. Och det är ungefär, ja, det är drygt en sekund mellan de alla tre.
får se vad som kan hända här. Det är Joakim Andersson som sätter snabbaste varvet 1.19.8 än så länge då. Ja, Leif Johansson kör på en 20 blankt och det gör även Tony Wilson. Så om Wilson ska komma ikapp Leif Johansson så behöver han öka ännu lite grann. Men även André Gruber verkar ju sugen på att ta sig upp i klungan, men han har ganska långt fram. Han har dryga, ja, nästan 10 sekunder har han upp till Tony Wilson. Ja, den kan bli svår om det inte händer någonting oväntat. Så där är den här klungan med Premtim, Mikael, Erik, Johan, Roger, Jocke och Niklas som tar sig upp för krönet. Precis, och det verkar ju som att Premtim Alili har tagit sig om Mikael Bergqvist där i den klungan. Och där kommer det nog fortsätta vara fighter när de ligger så nära varandra. Det är Johan inte som vill. Någon mer i den klungan. Måste varit Joakim Strömberg kanske. Nu har vi 105 där. Johan Holmstedt. Ja, de ligger fortfarande och fightas tätt, de här grabbarna. Mm. Så det nummer 76, Björn Enghag, på, som ligger på en 13:e plats just nu. Där har vi Leif Johansson på en andra plats följt av Tony Wilson. Han börjar närma sig lite där bakom. Ja, Tony körde ett snabbt förra varv. Han var nere på 1.19.5. Alla tre i toppen kör 19 tider, men Tony Wilson satte snabbaste tiden faktiskt. Ja, han är taggad på att ta sig om Leif. Han hade ju en fight igår på racet och Wilson lyckades knipa den där andra platsen framför Leif i sista varvet. Ja, men precis. De hade ju lite... Ja, Wilson hade väl tur med varvningen och Johansson mindre så. Och precis. Fick ju en ganska dålig utgång där på långrakan, bakrakan där. Då varvningen blev precis i chikanen. Ja, det ska bli spännande att se den fighten och se om de kan gå på Joppe där lite längre fram. Det börjar bli en lucka. Sist vi var ute på startmål så var den på 2 sekunder drygt. Så vi får se om de lyckas ta sig ikapp honom där. Ja, och Joppe körde ju racets snabbaste varv där förra varvet på 1.19.3. Leif Johansson körde på 1.22 och Tony Wilson på 1.19.5, så Tony Wilson knappar in som vi ser där i bild. Han är inte långt ifrån Leif just nu. Jag frågar om han tar sig om där. Ja, det är också lurigt just att ta sig förbi, men ja. De har 5 varv på sig. Ja, man ska ju också verkligen planera den omkörningen väl så att man inte gör någonting förhastat. Nej, precis. Inget förhastat. Och sen när man är förbi, då gäller det att man håller den platsen. Mm. Nu ser vi dem ut på startmål där. Leif Johansson följt av Tony Wilson. Och där har de 3 sekunder till Joppe. Men mellan dem skiljer det ju 0,1 sekund. Så att det är spännande att se hur den där fighten ska gå. Han är hack i häl, Tony Wilson. Han vill förbi Leif Johansson. Det vill han verkligen. Och längre ner i fältet, fighten om 7:e platsen är väldigt spännande. För de är alltså 7 förare som slåss om 7:e platsen med, ja, inte ens en halv sekund emellan varandra. Precis så. Just nu kör ju Tony Wilson snabbare varvtider än vad Leif Johansson har gjort. Så han smyger sig närmare och närmare. Frågan är vart och när han kommer göra ett omkörningsförsök. Kommer han komma tillräckligt nära? Man väntar till sista varvet. Det är också en bra fråga. Får Leif Johansson någon tavla? Ser han att Tony Wilson är så nära?
där har vi en fight ner i Mjölby. Mellan nummer 16, Sonny Bergqvist. Och nummer 61, Tobias Thorell som tog sig om Sonny där. Ner i Mjölby. Sonny som var omkull när han var ner i Mjölby. Grädde ner sin motorcykel ner i Mjölby igår på racet. Så kul att se att han kan köra idag igen, Sonny. Ja, som vi sa tidigare så verkar det vara ett ställe där man lätt hamnar. Just i Lekahavet vid Mjölby där. Det gäller att bromsa i tid. Ja, verkligen. Och Tobias jagar efter Martin Haglöf, nummer 15 där. Bråkar om den där 18:e platsen. Här ser vi nog att Tony har tagit sig om. Kan det vara Tony och Leif? Jajamän, ja. Tony har tagit sig om Leif Johansson. Och vi har nu som ser ut som så att det är Joakim Andersson som ligger etta. Leif Johansson, nej det är ju då Tony Wilson som ligger tvåa. Och Leif Johansson som ligger trea. Får vi se vad som händer här med två varv kvar. Ja, och Wilson kommer nog försöka dra ifrån här nu. Får se om Leif kan svara på det. Mm. Det är bara två varv kvar så det gäller att Leif hakar på direkt. Där har vi ledaren Joakim Joppe Andersson ut på långa rakan. Som likt igår har en ganska ohotad första plats. Vi får se om vi kommer få återse honom någonting i Open 1000 sammanhang. Ja, det kanske blir om ett år igen då när det är Mantorp nästa gång. Nej, vi hoppas att han kör på Gelleråsen också. Men vi vet att deras team, Rino Racing, även kör Enduros där dagarna innan. Så att det kanske inte riktigt är läge. Vi får väl se. Mm. Bild har vi väl Martin Knutila där som har tagit sig förbi Joakim Strömberg, den andra, i Rino Racing. Vi är fram till Alili där som ligger före Niklas Engdahl för det som. Precis som han ska. Han, Martin Knutila som nu ligger på en 10:e plats. Vi har pratat om honom förut i och med att han har helt bytt motorcykel inför gårdagens race. Så det är jättekul att det är kul att han lyckades hitta en lösning och vara med de här racen i och med att han fick ju motorhaveri där under träningen. Och där har vi en klunga av Johan Mattisson. Nu vi vill får vi se nummer 45. Mats Claesson som ligger på 23 plats. Där har vi måste vara Joakim. Nej, det är en varvning. Precis, och det är Joakim Andersson som gör en varvning smidigt där. Och Johan Holmstedt va? Förhoppningsvis nu så ska allting gå felfritt för Joppe in mot startmål. Där vi får målflaggen för andra gången. Joakim Andersson på första plats. Och Tony Wilson tar andra platsen före Leif Johansson. På en tredje plats. Precis. Det var spännande. Det var riktigt spännande. Vi har fortfarande de här klungorna med väldigt många i. Vi får se vem som tar hem den. De fightas ju in i det sista. Här såg vi André Gruber ta sig över mållinje och även... Nej, Johan också blev varvad där så han fick målflaggen. Precis. Det varvet. Och nu ser vi vilka som kommer in här. Erik Mannefelt Westlin följt av Roger Marscher, Premtim Alili, Niklas Engdahl, Johan Mattisson, Martin Knutla, Joakim Strömberg, Mikael Bergqvist, Roger Berglund, Björn Enghag. Så det var en tajt klunga. Det var en riktigt tajt klunga. Där ser vi flaggspelen på alla funktionärer som kör flaggspelen för sista gången idag. Ja, och de har ju gjort ett riktigt bra jobb idag med
posteringar och att flagga och hjälpa förare när det har hänt någonting och få undan motorcyklar så att vi har kunnat fortsätta både kval och race. Ja, var den lilla incidenten där på Superbike med ett avbrott som gjorde att vi fick fördröja racen lite, men det har ju funkat väldigt bra i övrigt. Nu har vi ett resultat då i Open 1000. Så vi säger att första platsen gick ju till Joakim Andersson. Andra platsen Tony Wilson. Tredje Leif Johansson. Fyra André Gruber. Fem Erik Mannefelt Westlin. Sex Roger Marscher. Sju Premtim Alili. Åtta Niklas Engdahl. Nio Johan Mattisson. Tio Martin Knutila. 11 Joakim Strömberg. 12 Mikael Bergqvist. 13 Roger Berglund. 14 Björn Enghag. 15 Patrik Svedblom. 16 Anders Olsson. 17 Marcus Väisänen. 18 Petri Nylund. 19 Tobias Torell. 20 Martin Haglav. 21 Sonny Bergqvist. 22 Max Eriksson. 23 Mats Claesson. 24 Erne Klibert. 25 Andreas Kumpemäki. 26 Hans Karlsson. 27 Johan Holmstedt. Och därefter har vi ju de förare som inte kunde fullfölja racet. Vi har ju Jerry Norbeck som hamnade nere i Mjölby och sen startincidenten mellan Omid Farand och Mikael Kaldell.